Ja, bra. Jag blir så nervös. Det blir jag med. Jag ska berätta någonting för er. Ja. Jag ska börja på gym. Ja, jag ser nog på er att ni tycker att det är senaste laget som att köpa en sista minuten resa på SJ. Men jag ska tala om för er att den som inte gör dumheter som ung, han gör dem som gammal. Och jag har varit på studiebesök. Och jag har redan fått en egen PT. Och vilken PT ser. Han såg ut som en riktig hälsohitler. Och han hade sexpack. Och värsta bickarna. Och han lovade att ta tempen på min fysiologiska stabilitet. Och jag lovade honom i gengäld att ha siktet inställt på beach 2011. Jag förstår att de kommer att ordna ett riktigt fitnessprogram åt mig. Jag har redan fått en egen yogamatta. Där jag ska ligga och värma ner. Åh, jag kan känna smaken av malörtspetsad honung. Jag fick välja mellan 70 sorters vanvett. Och först valde jag spinning med slagertema. Ja, för då har jag chans att få höra Björn Skifs sjunga Håll mitt hjärta så många gånger jag vill. Och så är det samma tema som Kjell Lönnå har valt. Han har också börjat träna. Och nu äter han glutenfri oblat och betraktas som en riktig supergymhjälte hemma i Sundsvall. Jag får se hur det går för mig hemma i Bromma efter det här. Jag tänker att med stark tro och stora galoscher kan man segla över Atlanten. Så varför skulle inte jag klara sittande benspark och liggande lårkör och rullande ryggresning? Ja, vägen till helvetet är kantad med goda förutsatser. Så jag ska också prova axelpress. Och boxersize och hantellyft, minst 15 reps av varje. Ja, jag förstår att med all den här träningen riskerar jag livstidsstraff på långlevnadshelvetet där ingen tillåts stiga av. Men vad gör väl det? Om 100 år är vi alla skalliga. Och man har ju inte roligare än man gör sig, eller hur?